Dag 10. 5 ord per dag. Lyssna och säg efter. Öva uttalet. En månad. 12 månader är lika med ett år. 12 månader är lika med ett år. Januari. Februari. Mars. April. Maj. Juni. Juli. Augusti. September. Oktober. November. December. Du kan lära dig 800 ord på 160 dagar med 5 ord per dag. A1-nivån i språk är 800 ord. Prenumerera och lär dig svenska varje dag.